hände. Det var ju oerhörda disputer. Här finns, förstår ni, i denna sal ett antal av Endres elever som alla blev framstående och goda konstnärer. Då var de i vardande och de var så... Det var Jörgen Zetterqvist som nu bor i Värmland. Han bara satt och glodde på Piero La Francesca, så han orkade. Och så var det Acke Oldenburg som aldrig kunde göra en rak linje, utan allting var böjt och koniskt och sfäriskt och sådär. Och han var en trogen elev till och så var det Gunnar Larsson och sen var den här friska Leif Eriksson som är i full gång här också. Och sen fanns Leif Knutsen som son till skådespelaren Leif Knutsen och Carl Björnsson hette skådespelaren i Göteborgs stadsteater, lysande på många sätt. Och sonen Leif var ju väldigt kul och trevlig. Och när det blev fest på Valand då gick jag försiktigt dit. Det är väldigt farligt att gå på konstnärsfester, för att jag har kommit till det stadiet att i skolor så talas det alltid om mobbing och sånt där, som om det vore något märkvärdigt. Men de stora mobbar ju varann allt vad de orkar, särskilt i kulturlivet. Och det där förstår ni, så kunde det då bli slagsmål. Och det fanns en elak Mefistos, alltså han var väldigt duktig konsthistoriskt sett, men han hade bestämt sig att Endre var humbug och eleverna var alldeles för osjälvständiga i förhållande till Endre. Han hette Kjell Järn och han skrev sen en historik över Valand. Det är mycket bra i de äldre delarna, men när han kommer till äldre perioden så är det mest lögnaktiga och elaka som jag någonsin har läst i som en partsinlaga. Det var nämligen så att de här göteborgarna, de målade på det här sättet. Jong, en horisont. Jong, blått hav. Jong, blå himmel lite mer. Lite rosa klipper i förgrunden och så lite grönska. Och mer blev det inte, så att säga. Det kallas alltså för Göteborgs kolorism. Och jag ska inte nämna dem alla, men uppfostrade var de då på Valand. Man hade bestämt sig för att de stora mästarna, det var... det kan kanske göra detsamma. Men i varje fall så kom Endre med något helt annat. Vad hade han i bakgrunden? Ja, han hade ju varit i Wien, Budapest naturligtvis, och så i Wien. Och sen så hade han kommit till Prag och där fanns andra som sen fick anknytning till Sverige. Där fanns Peter Weiss och där fanns Jan Brasta. Jan Brasta var ju son till Amelie Posse och alltså barnbarnbarn tror jag, eller barnbarn till Gunnar Wennerberg. Och Brasta har ju gjort väldigt mycket sådana här teaterdekorationer och dylikt. Peter Weiss som ju gjorde dramer och stridsskrifter och annat. Han har ju, tycker jag, gjort något alldeles lysande utav collageartade entréillustrationer till 10 volymer utav Tusen och natt. Det passade honom väldigt bra. Det här kom alltså till Sverige och där hade vi väldigt begåvade människor på tjeckoslovakiska ambassaden eller ministeriet, beskickningen kanske man ska säga, för det här har liksom ändrat lite namn på sig. Man hade inga ambassadörer i Sverige vid den här tiden och inte fanns det ambassadörer här att tala om. Nej, det var chefen för den tjeckoslovakiska ambassaden, han hette Vanjök. Han gav ut böcker med där han hade kallades för Van Eek och på det var ganska listigt. Så hade han en kulturperson som hette J.P. Hodin. Och Hodin som skrev en stor bok om Isaac Grünewald. Han kom sen till London och gjorde Estetiskt institut där, mycket framstående på många sätt, och blev hedersdoktor vid Uppsala universitet. Han har gjort väldigt mycket för den nordiska konsten i världen.
Ja, Endre kände ju de här, och så hade han lämnat efter sig en god vän som hette Barnfreund i Prag, och han kom sen till London och kallade sig för Barnfreund, för det lät lite bättre. Endre måleri lite i arten lite grann som Kokoschka, skulle man väl kunna säga. Och hans lärare i Prag, de heter Novak och Emil Filla. Prag har ju ett av Europas verkligt fina moderna museer, om man med modern menar det som målades från 1880 och framåt. Alltså, där finns till exempel enastående Chagall-bilder och Paul Gauguins Bonjour Monsieur Gauguin och så vidare. Och sen fanns det en stor konstnär som var en av de första kubisterna, som hette Kupka, som var igång där. Och det här präglar liksom Nemes. Han far på en bildningsresa till Paris, och så kommer han tillbaka, och på något sätt är han dyster i sinnelaget. Han har melankoli som dominerar väldigt mycket i sina målningar. Ledsna harlekiner och det hela har en ballettprägel i det som han gör i sin tidiga period. Och den här uppmärksammades ju, Isaac Grünewald var väldigt intresserad av hans måleri. Och sen så placerades han alltså att sköta om Valan. Och då kan man säga att Chagall och Miró betydde en hel del. Och så under de här åren i Göteborg så handlade det ett par stora saker som man gjorde.